Om servetten är kvar i glasen. Man har blåst iväg nu. Jag har tänkt lite vatten på alla, förstår du? Åh, oh, vad bra! Det finns en kalla där under, mellan blommorna här. Jaha, där borta. Ja. Det är korus det där. Bajs! Vad har du då gjort? Men, det luktar bajs. Vi ska öppna under vattnet. Jag fick det, ja, äggen i en plast. Jag har varit under vattnet sen i spruta. Ja, när du gjorde själva snittet. Det här är Susans. Nej, men den är utmärkt. Ja, jag skulle tro det. Den köpte jag förra året, så jag. Den är utmärkt. Vad är man så? Åh, vad den doftar! Jag ser, jo, nu känner jag. Oh. Jag tror jag kex. Vi ska hämta en dricka. Är han inne? Ja, han är på utgång. Hej, här är vi på väg ut med alla detaljer. Hej, hej, hej. Vad är det mer vi skulle ha? Har vi allting med? Jo, det tror jag. Ska vi ha damsida här? Nej, Henrik sitter där. Nu har jag fått en karl, så nu ska du inte ställa till det här idag då. Dina vänner och dina vänner, mina vänner, ju mer vi är tillsammans, ju gladare vi blir. Klokt då. Vi har ju en annan sort här också. Ja, tillsammans är det seger. Jag tror att ni har något i glaset. En liten sup och lite mat. Det är precis som vi vill ha. Hej, allesammans höger armen. Och sedan drömmer vi glaset. Hej!
skål. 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 Man dricker upp allt då? Nej. Skål. Ja, ja. Du är tungt. Surströmmingen går i havet bland tång och korall. Surströmmingen går i havet bland tång och korall. Han tar sig en kall sup när fasen han vill. Han tar sig en kall sup när fasen han vill. Skål! Och det vill jag. Åh, vad surströmmingen har det bra. Ja. Över med det. Skål, Inge. Skål! Skål allihopa. Det var ju mattor kvar där. Ja, men varför har du genomskinliga glas? Jag såg inte det. Du är stark guld om det här. I hela Sveriges nejder man säger hitt hurra. Och kulturen bara växer och med den blir alla glad. Längtan, lust och kultur och kul från morgon. Vad är det som står om detta kulinarium? Jo, det är strömmingen från Norrland, det är strömmingen arom. Som kan fröjda alla gommar på gourmet och gastronom. Det är väst och tradition och det är annorlunda smak. Som är här du och jag och du i koja och i mak. Surströmming, strömming är den högre varje år. Tredje torsdag i augusti surströmming i mig går. I Hösatland, Konsum och i varje närbutik. Jul med dig, vi lyckades, var du så glad min vik. Kan vi få hela på? Vi är strömmingen från Norrland. Som kan fröjda alla gommar på gourmet och gastronom. Det är fest och tradition och det är annorlunda smak. Som är här och nu och jag och du i koja och ger mat. Surströmming har akademi, ja, och sällskapskören har förvårdas en personen så att den ska bliva kvar. Det är för mig en ynnelse och en sanning i kvadrat att livet leker maximalt av något på min fas. Det är strömming i Norrland, det är strömming med arom som kan fröjda alla gommar på gourmet och gastronom. Det är fest och tradition och det är annorlunda smak som är här och nu och jag och nu i koja och gemak. Vad är det som säger att det kommer från Norrland? Ja, skål! Skål! De har sill, Inge! Ja, men sillen går över i strömmingen när den kommer till Stockholm. Det är sillen ner och sen går det över vid sig. Ja, ner Oskarshamn tror jag det brukar. Så går det över, så går det över till sillen. Ja. Herregud. Ja, men så är det. Skola människor supa. Varför ska de dricka sprit? Dagen efter blir de sjuka och förlorar sin aptit. Och vad kan detta bero på? Jo, därför att tomtarna på loftet dansar jitterbugg. Tomtarna på loftet dansar jitterbugg. Dansar jitterbugg. Det man kallar oss. Vi gör en stämningsansökan. Hon jämte på mig väntan. Var kväll går jag själv. Hon ställer mig mot väggen och på mig ser. Men då svarar jag min gumma och ler. Men inte tror den lilla gumman att jag är full. För att jag ramlar omkull. Men lite knallig och lite sprallig det ska man vara. Och hur ska man kunna stå när hela jordklotet börjar gå. Med hela vallet sin axel omkring. Men hur var det med konstapeln? Och en konstapel och ryckte mig upp. Och sa, vad har du fått i din döfulla kropp? Vad är du för en karl som inte kan stå? Men då svarar jag konstapeln som så. För
kan inte tro min lilla konstapel att jag är full, för att jag ramlar om kull. Men lite nallig och lite sprallig, det ska man vara. Och hur ska man kunna stå när hela jordkrotet börjar gå? Mera vannet i laxen omkring. Adverbial. Vi funderade på om vi skulle satsa på bussen här och gå härifrån när klockan är 17:30. Om det är bra idag, annars får vi åka taxi och betala kanske 150-200 kronor var. Alltså. Och vi är nästan i sattrikaste laget. Jo, är det sant. Att nu har vi gjort det här och nu blir det liksom... Nu slipper vi diska och sånt där, tror jag. Ja, det slipper vi i alla fall, så. Men nu drar ihop sig med vädret, tycker jag det ser ut som. Gör så, inte det lagom, tror du? Hur blir dags att vi går då? 17:30. Ja, det är med halv sex. Okej. Det är en halvtimme. Vi hinner i fika. Ja, visst. Vad bra. Jag bara säger för att det blir väl bra. Ja, det blir väl bra. Men om jag inte vill gå och säga, det blir lite tidigt. Man kan med kräpen. Nu måste ni ha kaffe. Ja, tack. Är det någon som ska ha socker, tror du, där? Nej, ingen ska ha socker. Det vet man aldrig. Nu är det kaffe, för du ska inte ha det. Nej. Du har att du flyttade hit. Du måste låta den vara där. Efter så många år. Jo, det är rätt ovanligt. Ja. Men nu när jag... Kan du göra så här så får du gå runt? Jo, det gör man inte. Så tror jag flyttade ju hem fortfarande vid rätt tidigt. Ja, det var... Jag ska ha också. Vad var den här? Och jag ska ha. 43 tror jag. Ja. Vill du inte ha något sånt här? Jo, tack, men jag, den står där lite försmedligt. Det var sån där mål. Jaha, är du kär i en kära en liten smuk till mig. Inte vad det är för någonting, men det är nog väldigt gott. Nej, det är en morotskaka. Bra för gubbarna att det är en meter hit. Och en meter hit, ja. Det är bra med avstånden. Och en slank ner i dike. Det är ganska mätt. Är det? Ja. Mycket. Jag kommer vara här. Jag säger som jag, det får jag inte säga längre, Ronny har lärt mig. Jag är så full. Ja. Ja. Men man får säga full i magen. Men när jag först, ja. Så när jag först kom hem så sa jag, åh gud så full jag är. Du får en magensvärm då. Jag är i bägge delarna nu. Har ingen som... Oj! Så allting, alla kan göra det hela. Vad du? Vi är små nu i landen, i fallet och i bas. Och nu väntar en halva ut i våra glas. Kan hända det retar en del. Men i så fall är Stiga strupe har smort och det märks att en underbar hytta den gjort. Så låt det halvan få stå. Vi klarar oss halv ändå. Där satt den. Skål! Skål. Skål. Säger vår organist och alltid allå sköter det här med glans. Du skulle ha haft en lång sladd nu så hade det varit ute hela maskineriet. Så hade det blivit dans här.